Då ska jag beräkna den här integralen. Jag skriver lika med. Så plockar jag fram en primitiv funktion. Det blir då x upphöjt till 3 genom 3 minus 2 gånger x från 0 till 1. Och det här då stoppar jag in ettan så blir det 1 upphöjt till 3 genom 3 minus 2 gånger 1. Så där 1 upphöjt till 3 det är 1. Så det blir en tredjedel minus två gånger ett. Det är två. Och så sen gör jag om det här till tredjedelar. Jag har en tredjedel minus två hela. Det är sex tredjedelar. Så en tredjedel minus sex tredjedelar. Det är minus fem tredjedelar. Det där är ju det exakta svaret. Ska jag göra någonting annat så måste jag ju ta fram ett närmevärde på det här. Så här skulle jag definitivt svara i bråkform.